Hejsan! Idag tänkte jag göra ett kort. Ett kort utan mönsterpapper. Men med distresser. En dice och en stämpel eller två. Jag har plockat fram en vit kortbas. A6 storlek, så den är 10,5. Men nu räknar centimeter. 10,5 gånger 15 ungefär. Och inch är det ungefär 4 gånger 5 och 3 fjärdedelar, lite större. Men bara så ni har ett hum om hur stort det är. Och innan jag börjar så tänkte jag använda en dice. Jag har tagit ett blankt kardstock i vitt. Och sen är den sån här oval. Det finns ju många olika. Just denna här är från Spellbinders. Och då lägger jag den på min platta till Big Chatten. Så, väl använda plattor. Se här så det blir bäst för er att se. Så kanske. Och så jag lägger den på min platta. Och sen drar vi igenom så här. Så. Och då har jag fått ett tomrum och det är det jag är ute efter idag. Den här biten kan man spara till ett annat kort. Jag har en sån här stämpelplattform från Tim Holtz och Tonics. Den går inte att få tag i längre, men det finns andra ute på marknaden också. Den här är jättebra när man inte är så bra på att stämpla. Och det är inte jag. Om vi sätter den så. Så har jag lite magneter. Sen har jag lite stämplar här. Så jag den tycker jag väldigt mycket om. Ska vi ta den så. Så kan man ju testa igen sådär någonting. Vi har någon liten också. Jag ser på den. Tror jag får sätta den där. Så att det inte syns någonting under cirkeln. Här nere. Så har jag tagit lite vatten på mina fingrar. Så tänkte jag att jag stänker. Det är det där sättet. Och nu måste det vara torrt. Då tar
tar jag lite Stazon Jet Black. Så. Och jag hoppas att det blir som jag har tänkt mig. Så pressar vi ner lite. Om jag då vill ha lite mörkare där till exempel, tycker jag inte det blir så bra. Det ser väl bra ut. Ska vi testa med den här. Och så har jag en liten katt som jag tänkte jag skulle ha på mitt kort. Så nu gör vi samma sak igen. Stämplar och trycker. Sådär, nu tänkte jag att jag skulle klippa ut den här. Nu har jag en vattenfast penna och den är ton 0,05. Jag tänkte att jag skulle göra en liten ram runt om. Kan vi ta lite grönt på lövet eller på lådet. Tänkte jag ta lite sån här dubbelhäftande 3D-tejp. Jag litar ju inte på tejp och sådär. Så jag brukar sätta lite lim. Så, ska vi se här. Så. Nu ska vi se om vi kan få dit. Han kan sätta en liten bit där. Kan vi ta lite. Vi får lite skugga.
Nej, det är om man vill ha något ord här. Eller om man har någon text. Nu när jag har gjort det här kortet så tänkte jag faktiskt göra ett ATC precis på samma vis. Så blir mitt kort. Och så här blir mitt ATC. Och det var vad jag hade visat er idag. Tack för mig. Hej då!